Hallå där! Det här är den nya Volvo XC90 och jag ska försöka visa hur man kliver in i baksätet, alltså de bakre stolsraderna. Till att börja med så har ju den här Volvo en väldigt bred och rejäl bakdörr, så det är väldigt lätt att bara hoppa in här och sätta sig i baksätet. Men alla ni som har haft en XC90 eller kanske en Audi Q7 med 7 platser vet att det kan vara jobbigt att komma allra längst bak. På Volvo så fäller man då baksätet så här, skjuter fram den så långt det går och så kliver man in. Stolen följer med tillbaks. Inte lika lätt här. Så, till slut med lite våld så gick det bra. Bältet har en liten knapp här så att det sitter vid det här lilla luftgallret, sitter bältet fast, smidigt. Nu är jag 1,89, den här platsen är till för dem upp till 1,70. Så ni kan ju se här vad det betyder för mina ben. Men visst, vi kan fälla upp den andra stolen också. Visst går det att till nöd sitta här en liten stund. Det går ju att åka fram med det här baksätet också så att det får lite mer plats för knäna. Nu ska vi se om vi tar oss ut på egen hand också. Det är ju väldigt, kan vara väldigt nödvändigt att den sitter där bak också kan ta sig fram. Så, det här är ju väldigt smidigt att stolen åker fram så långt. Däremot var det lite stökigt att få tillbaka den. Ska vi prova en gång till? Här, kom. Så, nu gick det mycket lättare. Vi gör ett tredje försök. Fram med stolen. Gott om plats att ta sig ur. Man har satt sig ner. Tillbaks med stolen. Så. Då kliver jag ur då. Tack och hej.